öppet samhällskritisk. Jag har insett att jag varit utsatt för detta brott i flera år. För snart 7 år sedan tog det sin början. Det var då man började studera mig. Jag började notera vita bilar som betedde sig underligt. Mitt första minne som kan härledas till detta fenomen. Folk skrek smädesord efter mig. Främlingar kollade underligt på mig. Jag märkte sedan skumma beteende hos folk under hösten men valde att inte analysera mer. Under våren märkte jag underliga detaljer när jag gick en folkhögskola. Folk som var mina vänner började bete sig aggressivt. En vände sig om och säger "You gonna be destroyed!" med mörk hotfull röst när jag är ensam med honom. Helt utan sammanhang. Jag får även ta emot mordhot från andra som han och jag var vänner med. Jag har nu insett att allt det där var arrangerat för att skrämma mig. Det satte spår hos mig för det brände mitt förtroende för andra människor. Detta för att isolera mig. Under ett lov när jag är ensam märker jag att någon låser upp en dörr in till mitt rum och sätter sig där ett tag, sedan går ut igen, låser entrédörren. Jag var den enda i mitt hus som bodde kvar på skolan. Någon är sedan på mitt handtag till min dörr. Sen går de ut. Detta är något jag har märkt de senaste månaderna. Någon trycker ner mitt handtag flera gånger, sen har de sprungit iväg och är försvunna. Det är även underliga bokstäver formade på marken under lovet på folkhögskolan av vatten som någon hällt ut för att skapa text, som dock är gibberish. Det var typ bara 5 personer